Ja. Ja. Nej. Ner med hälen, luta dig bak. Och driv. Skär i, går ut. Gå! Tack, stanna där. Hon springer och sprattlar lite fram. Hon kan få bakbenen mera under sig, men samtidigt så... Där går hon bättre. Sprattlar hon inte lika mycket fram. Oj, vad fint hon hoppar. Vi får se sen. Jättefin, jättefina språng var det där.